Fajsas! Nej! Kom igen! Inte skål i min säng! Då håller ni på! Ingen skål i min säng! Brottas inte i min säng! Det är äckligt! Vadå? Kött! Brottas inte i min säng! Ta med brallorna! The order is restored. Competitor 1. Competitor 2. Gangsta style. Walk over to competitor 2. Nej! Jag vill sova i fred! Sova i fred eller? Vad gör du? Jag tror på dig. Men vad lägger av? Varför gör han inte dig i morgonspelet? Men kan ni sluta? Vad har jag någonsin gjort det här? Den gör ju för egen efter live. Men lägg av! Lägg av! Lägg av! Alltså som är stora ledare. Ta ett. Börja tänk! Tack, in på. Nej! Arg. Jag är jättearg! Det kommer bli som den där filmen Fåglarna där bom bom bom. Du kort då? Ja, jag filmar. Du får in först, kolla Är du säker på att den inte... kolla, det fjädrar på rutan går på visa. Oj. Lever alltså? Va? Det ser ut att bryta i nacken ganska hårt. Ja. Det är fan brutit i nacken eller sjukt. Va? Jo! Antons lilla kompis. Bra! Fågeln! Jo! Bra fågeln! Så att ledare på till de fåglar för fint. Alltså vi dödar ju Alex. En vinge paj, som. Men det verkar faktiskt vara det som är åt helvete på den här. Det sticker ut typ 3 meter. Ja. Fy fan vad stepet. Är du okej lilla fågeln? Jag tycker du ska ta det lite chill ett tag. Ja, jag tycker du ska flyga in Chilla i fan. slutar. Vad ska jag göra med honom då? Ja, jag tänker så här, ta. Nej men, ta det lugnt, du kan inte flyga än på ett tag. Ja.